Igår dömdes han av Malmö tingsrätt för att ha haft sex med en 14-årig flicka. Idag tränade han med sitt lag Malmö FF igen. I ett uttalande säger Mikko Albornoz att han vill be alla om ursäkt och att han är väldigt ångerfull över det som hänt. MFF har stängt av Albornoz från matcher i 2 månader och in i det sista var det oklart om han skulle vara med på onsdagens träning. I ett uttalande säger Albornoz att han är tacksam för att få komma tillbaka men att han inte vill bli intervjuad i nuläget. Nu har vi ju möjlighet att visa Mikko den kärlek som han behöver för att ta sig an en utmaning för honom. Och vi har från vårt perspektiv saknat honom och både som människa och som fotbollsspelare. Och vi kommer ge honom den kärlek som han behöver för att må så bra som möjligt. Mm. Kan du säga någonting om de närmaste veckorna och månaderna? Ja, han är ju precis som alla spelare när de kommer tillbaka från off-season, om man kan använda det ordet, så innebär det en upptrappning och en stegring i belastning och träning, och det kommer han också få då. Och speciellt nu när han har varit utanför kollektiv träning mycket längre än vad som är normalt, så kommer vi vara noggranna de här första 4 dagarna speciellt, och ändå vidare noggranna de första 10 dagarna med hans belastning, för att sen efter det räkna med att han är precis som vilken spelare som helst i träning rent fysiologiskt.